Det var en gång en snäll och fattig flicka som bodde ensam med sin mor och de hade ingenting mer att äta. Då gick flickan ut i skogen. Där mötte hon en gammal gumma och denna visste redan varför hon var så bedrövad och gav henne en liten gryta. Till den skulle hon säga, koka gryta. Så kokade den strax den läckraste sötgröt. Men om hon sa, håll upp gryta, så slutade den att koka. Flickan gick tillbaka hem till sin mor med grytan och nu var det slut med deras svält och nöd. Nu åt de sötgröt så ofta de hade lust. En gång hade flickan gått ut och då sa modern, koka gryta. Då börjar den koka och hon äter sig mätt. Sen vill hon att grytan ska sluta koka, men hon kan inte komma på ordet. Den fortsätter alltså att koka och gröten pöser över och rinner ut. Och grytan kokar mer och mer. Hela köket blir fullt. Hela huset blir fullt. Och huset bredvid. Och sen hela gatan. Som om grytan tänkte mätta hela världen. Och det är ett fasligt spektakel. Och ingen människa vet sig någon levande råd. Till slut, när det bara är ett enda hus kvar, då kommer flickebarnet hem igen och säger bara, håll upp gryta. Då håller grytan upp och slutar koka. Men den som ville komma tillbaka in i stan, han måste äta sig fram.